Jag har tre stycken ljudfiler som jag vill sätta ihop till en fil. Och då kan jag antingen markera alla och dra in allihopa, eller så kan jag dra in dem en och en på det här sättet. Jag lägger den sista längst ner. Och för att kunna se dem allihopa så kan jag gå in på Visa spårstorlek och anpassa till höjd. När jag nu spelar upp det här så kommer alla tre ljudfilerna att spelas upp samtidigt. 4, 5, 9. Och det vill jag ju inte. Så jag gör så att jag zoomar ut så att jag får lite mer spelrum. Och sen tar jag tag i ovankanten av en ljudfil och drar den i tid åt höger på det här sättet. Så tar jag den sista och drar den åt höger. Då innebär det helt enkelt att de kommer att spelas efter varandra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och det är ju så jag vill ha det. Då tar jag exportera som MP3 till exempel. Jag kallar den för 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och så trycker jag på spara. Och då står det att den här kommer att mixas ner och exporteras som en stereofil. Och det är precis det jag vill att den ska göra. Så jag trycker OK. Det här behöver man inte fylla i om man inte vill. Och vips, så har jag fått en sammansatt fil som innehåller alla de här tre filerna. Lycka till!